Vi har kommit till sista del av vår genomgång av trosbekännelsen. Nu har vi kommit till den helige ånd. Och sån lyder den sista trosartikeln. Jag tror på den helige ånd, en helig allmän kyrka, de helige samfund, syndernas förlåtelse, legemets uppståndelse och det evige liv. Det vi ska göra idag är att pröva framhäva en som inte framhäver sig själv. Alltså den helige ånd. Han är den tredje personen i den treenige Gud. Och han är så tätt knyttet till de två andra att han har fått flera namn. Han heter den helige ånd, eller bara kortformen ånden. Men så kallas han också för Guds ånd eller för Kristi ånd. Och något av det stiliga är att dessa namn förekommer i ett och samma vers här i Romerbrevet kapitel 6 och vers 9. Dere är i ånden, så sant Guds ånd bor i dere, men om någon inte har Kristi ånd, då hör han inte Kristus till. Den helige ånd, det är den tredje personen vi ska prata om. Gud fader, han är ju den store, han har vi pratat om första gång. Förra gång så sa vi nog om Jesus, han är sönnen. Men sönnen är av Gud fader tilltänkt och ment och skulle vara den som skall framhävas, som är gett all makt, som är gett all ära, som alla ska böja sig för, som är domaren, som är Guds ord, som är begynnelsen och änden. Han är allt hela skapeverket är till för att handla om. Han är den största och främste. Ja, han är rätt och sett frälsaren. Alla piler pekar mot sönnen. Och detta är också huvuduppgaven till den helige ånd. Det är att sörja för att Jesus blir framhävet och äret slik Gud fader ville det. Jesus själv säger det. Han skall härliggöra mig för han ska ta av mitt och förkynna det för dere. Och slik vill den helige ånd jobba i världen. Han vill bo i de frälstes hjärter. Och så vill han vägleda dig och utrusta dig rätt och slett för att härliggöra Jesus. Därför att du ska bli bevarad och frälst, för att du ska bli glad i Jesus. Och sker det, ja då ärer det Jesus. Och Guds mål, det uppfylls. Därför är den tredje trosartikeln nå om den helige ånd. Men så lägger du märke till att denna korta trosartikeln inte beskriver personen egentligen. Men den beskriver hvor den hellige ånd vill virke. Han vill virke till fremme för en hellig allmän kyrka. Det är snack om på världsbasis. Enkeltpersoner överallt i vart ett land står samman i en hellig allmän kyrka i ett Guds rike. Det vill den hellige ånd fremme. Och så vill han virke i vart lille samfund av kristna människor. Hvor lite där, två eller tre, så vill den helige ånd vara där och jobba. Och vad vill den helige ånd att disse städerna och disse personerna och du och jag ska fokusera på? Jo, först och främst på syndernas förlåtelse som Jesus har ordnat för oss. Och så vill han sörja för att du har mål för öje, nämligen legemens uppståndelse och det eviga liv och komma till himmelen. Kort fortalt, detta är det den helige ånd jobbar för. Även om den helige ånd inte framhäver sig själv, så har Gud likväl fortalt oss en god del om han. Och de tingene är fortalt i oss för att vi ska lära det och så ska vi veta om det. Så låt oss nu bruka någon få minut på att presentera den helige ånd, slik vi har gjort med de två förra personerna. Det första vi läser om den helige ånd i Bibeln var att han var med under skapelsen. Det står att Guds ånd svevet över vattnet. Och sedan då så har den helige ånd alltid varit i världen. Han har aldrig förlatt. Här det kung David som ute i Gamla testamentet ber en bön, ta icke din helige ånd från mig. Allredan då i Gamla testamentet kände de den helige ånd väldigt gott. Han har varit i världen hela tiden.
Og den hellige ånd, han vil bo i oss mennesker og gi oss en ny fødsel og en ny natur. Jesus sa det for eksempel til Nikodemus, dere må bli født på ny, sa han. Og den hellige ånd vil ifra ditt og mitt hjerte da utøve sin kraft. For Gud ga oss krafts- og kjærlighets- og sindighetsånd. Det er uttrykk for hva den hellige ånd vil gjøre i ditt og mitt hjerte og ditt og mitt liv. Jeg sa at den hellige ånd er så sterkt knyttet opp til både faderen og sønnen. Og her er et av de sterkeste versene på det. Det står at, at ånden er Herren. Herren er ånden. Og så er det nærmest samme person, selv om det er to personer. Så tett knyttet er de sammen. Så tett knyttet at når ånden kommer, slik Jesus lovet, ja, da kommer Jesus selv. Og den dobbeltheten ser du i Jesu avskjedstale når han lover at ånden skal komme, han skal bli hos dere. Og så føyer han til at når han kommer til dere, så er det jeg som kommer til dere, sa Jesus. Og han skal rett og slett være en talsmann. En som taler en annens sak. Og han skal jo fremheve Jesus, det leste vi. Han skal herliggjøre meg, for han skal ta mitt og forkynne det for dere. Det sa Jesus om den hellige ånds oppgave. Og den hellige ånd, han er sannhetens ånd. Slik Jesus er sannheten, og Jesu ord er sannheten. Slik er den hellige ånd sannhetens ånd. Og når han kommer, så er hans oppgave å veilede deg og meg til hele sannheten, altså mer og mer inn i Guds ord. Han har også en oppgave overfor verden, for han vil jo at mennesker skal bli frelst første gang, så han overbeviser verden og mennesker om synd, om dom, om rettferdighet, om rett og slett Guds frelse og behovet for å vende om og ta imot nåde. Den hellige ånd, han vil være en drivkraft i våres liv. Og det er faktisk bare de som drives av Guds ånd som er Guds barn. Det sier Paulus i Rombrevet 8. Og så vil Guds ånd føre til og la det skje at det vokser fram gode frukter i livet ditt, ut av troen på Jesus. Og det kan du lese mer om i Galaterbrevet 5 og vers 22 utover, hvor det står om åndens frukt. Og så vil han gi deg nådegaver. Inn i din tjeneste så vil han utruste deg slik at det kan tjene andre og tjene Jesus og være til vokster i Guds rike. I ditt hjerte så vil også den hellige ånd være en kriger. Han vil kjempe mot det onde i ditt liv og den onde naturen, som gjerne vil få deg med på alt som er Gud imot. Galaterbrevet 5 så står det at kjødet begjær mot ånden og ånden mot kjødet, de står hverandre imot. Slik er det å være født på ny. Denne oppgaven vil den hellige ånd gjøre i ditt liv. Og ikke bare det, han ber for deg og meg. Ånden selv går i forbønn for oss, står det i Rombrevet 8, vers 27. Det er jeg glad for at han gjør. Og så leder han oss. Når det står her i Lukas, drevet av ånden, så var det mennesker som sa og gjorde ting fordi at den hellige ånd tilskyndet dem til det. Hvordan får vi den hellige ånd? Vi skal bare trekke med et vers her fra Lukas evangeliet kapittel 2, fra pinsedag, hvor Peter sier til folket som hørte på, omvend dere og la dere døpe på Jesu Kristi navn til syndenes forlatelse, så skal dere få den hellige ånds gave. For løftet tilhører dere og deres barn, og alle dem som er langt borte, så mange som Herren vår Gud kaller til seg. Siden dette var et litt langt vers, så la oss understreke med litt grønne firkanter her. Så skal dere få den hellige ånds gave. Hvordan fikk vi den? Jo, ved å omvende oss ifra våre synder, og la oss døpe, så vi får syndens forlatelse. Da får vi den hellige ånd. Og dette gjelder også våre barn, både dåpen og troen og alt. Den hellige ånd, han er en person, og han kan sørge. Så gjør ikke den hellige ånd sorg. Det betyr å hindre han i det han vil gjøre i ditt liv.
fordi at han kan slukkes helt ut av ditt liv. Så derfor, la den hellige ånd få gjøre i ditt liv det han er sendt for å gjøre. Minne deg på Guds ord. Kjempe mot din syndige natur. Trøste deg med nåden. Og gjøre deg Jesus-fokusert. Og gjøre deg til en tjener for de andre og for Gud. Må Gud velsigne deg i å bli bedre kjent med han. Takk for nå. Du vår far som er i himmelen, takk for livet som du ger. För din nåd som är oändlig, att du hör oss när vi ber. Din är äran, halleluja, o Guds lam. Din är äran, du som döden övervann. Jesus Kristus, tack för korset och för segren som du vann. Du är vägen hem till Fadern, ingen annan frälsa kan. Din är äran, halleluja, o Guds lam. Din är äran, du som döden övervann. Heligande, tack för motet att berätta om Guds son. Du som hjälper, du som tröster, tack för livets glädjeton. Din är äran, halleluja, o Guds lam. Din är äran, du som döden övervann. Tack för glädjen i gemenskap, tack för syster och för bror. Tänk att dela tacksamheten för att du ibland oss bor. Din är äran, halleluja, o Guds lam. Din är äran, du som döden är.